sång. Jag vill tacka mig själv. Datachef, sångförfattare och kompositör. Så tituleras Christer Hultgren i Pingströrelsens sångbok Segertoner, där han har sitt namn på hela 18 sånger. En av dessa heter Jag vill ge dig, o Herre, min lovsång. Och den har sjungits flitigt sedan 1978 när den föddes. Christer Hultgren är en lågmäld ingenjör från Blekinge som personifierar begreppet doldis. Han har aldrig arbetat med musik, men kärleken till musiken har gjort att han ändå har musicerat i hela sitt liv. Inte minst genom att komponera. Möt Christer Hultgren, en församlingsmusiker som gjort avtryck både i sitt eget lokala sammanhang såväl som i den moderna kristna sångskatten. Jag vill ge dig, o Herre, min lovsång är ju en oerhört sjungen sång i kyrkliga sammanhang. Men Christer Hultgren har man inte hört talas om lika mycket. Vem är du? Ja, jag är 71 år gammal. Jag är gift med Gun-Britt sen 40 år och har tre underbara barn. En härlig familj. Yrkesmässigt så har jag inte jobbat med musik utan jobbat i näringslivet med IT, med informationshantering på olika sätt. Och för 3 år sedan ungefär så hade jag arbetat färdigt förvärvsmässigt och ägnar mig nu åt mina intressen. Förutom familjen så tar mitt engagemang i Pingstkyrkan i Karlskrona, i Blekinge, fin del av Sverige. Det tar en stor del av min tid och mitt intresse. Ja, och musiken har länge eller kanske nästan alltid varit en stor del av ditt liv. Ja, det har varit. Jag kom med i församlingens blåsorkest när jag var 13 år gammal. Så småningom så blev jag ledare för ungdomskören som man hade på den tiden då, 70-talet. Och sen har det lett vidare. Jag har under hela resten av livet här varit en av musikledarna i min hemförsamling, Pingstkyrkan i Karlskrona. Och det har varit en värdefull del av mitt liv. Och sen så parallellt med det här så jag har försökt att skriva sånger. Vilket var det första instrument du lärde dig spela? Det var trumpet. Det var häftigt tyckte jag som 13-åring. Och att få lära och vara en del i en orkester. Det var fint. Du fick lite scenvana sådär. Ja, det var ju så, eller är så i frikyrkan att man får antingen i orkestra eller i sångkör och så vidare, blir van att stå på en scen att framföra musik. Hur kom det sig att du började skriva sånger? Ja, jag har alltid tyckt att en bra sång är fantastisk. Alltså, där man kan blanda ord och musik och där de här två delarna förstärker varandra. Jag har beundrat duktiga sångskrivare, alltså, både profana och kristna. Och jag kände någonstans i 20-årsåldern att jag ville pröva det här. Jag vill naturligtvis också hitta lite nya klanger för min kör och så. Kommer du ihåg din första sång som du skrev? Ja, det gör jag. Den hade en tidstypisk text kan man väl säga. De där åren när det nu var på slutet på 60- och början på 70-talet så var det här med
himlen och Jesu återkomst ganska levande. Man talade och predikade om det. Så min första sång hette Som en tjuv om natten. En väldigt enkel sång. Men ja, det var så jag kände det då, att jag ville skriva om det. Du fick mer smak. Och 1978 så skrev du den här sången, Jag vill ge dig, o Herre, min lovsång. Var befann du dig i livet då? Ja, då var jag inte någon väldigt pur ung person längre, utan jag hade hunnit en bit i livet, börjat arbeta och så vidare. Var fortfarande engagerad i att leda ungdomskören i min hemförsamling. Ja. Hur kom den här sången till dig? Ja, alltså jag önskar att jag kunde berätta en dramatisk och fängslande historia, men jag kan inte göra det. Det var väl så att det här temat att jag vill med min sång och med mitt liv var en lovsång till Gud. Den är inte särskilt originell, men den var levande för mig. Att inte lovsången är bara en attityd, utan den måste påverka hela mitt liv. Och den tanken håller ju fortfarande, tycker jag. Den här sången slog ju verkligen an. När förstod du att det här var en sång som fastnar i mångas hjärtan? Ja, det har kommit gradvis, och det roliga är ju att jag fortfarande får höra från människor ganska ofta på olika sätt, antingen personligen eller via brev, via mail och så vidare. Så jag har förstått att den här sången har betytt mycket för ganska många människor, och också i livets milstolpar, vid bröllop, högtidsdagar och till och med begravningar så har man sjungit den här sången, och den har på något sätt kommit nära de här människorna som har sjungit den. Det måste kännas väldigt speciellt som upphovsman att en sång blir så spridd. Ja, det gör det. Det är det. Och, ja, jag vet hur det kändes för inte så många år sedan, men när min yngste son hade flyttat till Oslo, och vi gick på gudstjänst i Philadelphia-kyrkan i Oslo. Och rätt vad det var så började man sjunga Jag vill ge dig, och Herre, min lovsång. Och det underliga var ju att alla verkade kunna texten. Jag förstår att den var en bekant sång för dem. Och det lät väldigt fint. Det var en underbar ensemble som spelade till den här sången. Och det var bland det vackraste jag någonsin hört, tyckte jag. Och då förstod jag att det inte bara i Sverige utan på andra håll också så har man tagit den här sången till sig. Visste du då när du satt att den fanns på norska? Nej, det visste jag inte då. Sen hade den kommit med i norska psalmboken också. Ja, den finns faktiskt i Finland. En psalmbok i Finland och i Danmark också. Så att jag har ju förstått på det också att det är många som sjunger den. Den kände regissören Ingmar Bergman ställde ju i sitt sista sommarprat den klassiska frågan: varifrån kommer musiken? Mm. Vad skulle du svara på den frågan? Ja, jag tror naturligtvis att det är någonting gudomligt i musiken. Och jag märker att oftare och oftare så kommer sångverser. Jag erinrar mig, jag kommer ihåg sångverser som jag kanske nästan trodde jag hade glömt bort. Så det finns ju en enorm lagrad, vad ska man säga, informationsmängd i form av dessa sånger som man har lärt sig och som finns kvar. Möjligen är det ett tecken på kommande ålderdom att man minns saker. Men det är en skatt att komma ihåg alla dessa sångverser. Så att jag tror absolut att det finns en gudomlig dimension i sångskrivandet. Du har ju också skrivit en nattvardssång som är mycket sjungen. Kom, låt oss alla samlas. Jag tänker på det. Dina sånger är väldigt spridda och sjungna. Men just att du...
Känns det inte konstigt att folk inte vet vem du är nästan? Nej, det är jag tacksam för. Det vore väldigt jobbigt om... Kan jag tänka mig att... att det skulle vara på något annat sätt. Alltså. Så det här det är ingenting som jag strävar efter. Alltså. Att vara en doldis, det trivs du rätt bra med? Det trivs jag mycket bra med, ja, absolut. Där var tom skall jag.